startar detta och då är det vittnesförhör med Niklas Eltenius åberopat av åklagaren som får inleda och ställa frågor. Här har vi åklagaren på bild också. Hej Niklas. Hej. Jag tänkte om du bara först kan redogöra för vad du arbetar och vad du arbetar med. Jag arbetar som polis. Jag arbetar i lokalpolisområde Huddinge. Där jag arbetar i en riktad grupp, särskilt inriktad mot narkotika, vapen och kriminella nätverk i lokalpolisområdet. Hur länge har du gjort det? I den gruppen har jag arbetat sedan januari 2018. Och när du började i gruppen, fanns det redan då eller startade den då eller hur? Gruppen startade då. Dessförinnan jobbade jag något år eller två som vanlig ingripande polis i Huddinge. Och hur många poliser eller civila utredare består den här, vad heter gruppen någonting? Ja, vi kallar gruppen för Echo. Echo. Jag varierar lite i antal mellan 10 ner till typ 3-4. Och anledningen till att den här gruppen startade, vad var det då? Det fanns väl ett behov som inte fylldes efter den polisiära omorganisationen, om man säger så. Mm. Efter den omorganisationen upplevde vi väl att det fanns... Det var bara uniformerad polis som jobbade med 112 jobb, om man säger så. Det fanns ett behov av att jobba mer långsiktigt och förebyggande mot särskilda problem. Mm. Och hur har er arbetssätt sett ut? Hur har ni jobbat i den här gruppen? Vi jobbar mestadels civilt. Vi jobbar underrättelsebaserat till stor del. Vi jobbar... uppsökande. Vi är inte de som åker på 1-2 jobb i första hand, utan vi är de som själva letar upp brott, om man säger så. Det innebär också att vi bygger upp en väldigt bra, skulle jag säga, lokal lägesbild och bygger upp en bra person- och lokalkännedom. Vi är mycket ute och går. Jag skulle säga att många gator i området kan jag utan och innan, och lika så många av våra mest aktiva kriminella aktörer. Mm. Och det är ju lite de jag är intresserad av. Om du skulle beskriva läget i området där du har jobbat. Vad kan du säga om det som ni ska jobba med då? Som jag förstår, gängkriminalitet. Hur har läget sett ut där de senaste åren? Baserat på vilket ärende det här är, så tolkar jag din fråga som att området kring Vårby gård och liknande är det som är mest intressant. Huddinge kommun är annars stor. Ja, precis. Men det är helt korrekt. Har du jobbat kopplat? Det kom ju en dom av Vårbydomen för några veckor sedan även nu. Jobbade du med det ärendet någonting? Jag har inte jobbat som utredare i ärendet, men jag har... biträtt med operativa insatser, så att säga, hämta folk som ska gripas och så vidare, gjort husrannsakningar, biträtt med frågor som rör personkännedom och så vidare, smeknamn och annat. För den jag har kallat dig för att ställa frågor om då, det är ju en person som heter Michael Jokana. Ja. Och kan du berätta lite fritt vad du har för kännedom om honom och hur du har fått de här kunskaperna? Ja, till att börja med ska jag säga att jag kan inte erinra mig att jag själv har träffat Michael. Och det skulle jag säga har sin grund i att han inte har varit synlig överhuvudtaget i Vårby gård. Okay. Sen åtminstone 2017. Början av 2017, slutet på januari, början på februari, där någon gång skedde ett mord i Vårby gård. En skulle jag beskriva som chaufför till ledaren för Vårbynätverket, Jabla Mori, blev skjuten till döds utanför fritidsgården. Det var första gången jag kom i kontakt med Michael Jokanas namn, och hans namn nämndes för mig.
i och med att han blev intressant i den utredningen. Jag tror till och med att han delgavs misstanke om den dödsskjutningen. Därefter så har arbetet i området präglats av en stark konflikt dem emellan. Chiable Mori och hans allierade i det som vi har benämnt som Vårbynätverket. Och Michael Jokanna och allierade till honom. Och hur har den här konflikten yttrat sig då? Vad vi bedömer från polisens sida så har det ju renderat i ett flertal olika skjutningar. Både där folk har avlidit och där så inte har skett. Senaste skjutningen där som också ingick i tidiga domarna av Vårbynätverket här i år. Handlade om en skjutning vid Kungens Kurva januari 2020. Där Michael Jokanna tros ha varit den tilltänkta måltavlan. Där hans vän Emil Fransén istället blev mördad och hans fru blev träffad av skott också. Mm. Sen tänker jag, du sa det att han inte har varit, eller vad du vet, har varit synlig i Vårby sedan 2017. Har du någon aning om varför han inte har varit det? Eller? Ja, men så som jag har uppfattat det så har ju, ja, men om jag benämner det som Vårbynätverket då, med Chiable Mori och hans allierade, så har de haft en väldigt stark ställning i lokalsamhället. Och min uppfattning är att om Michael hade vistats i Vårby gård så hade han blivit dödad. Okay. Sen undrar jag då om du vet var Michael har bott, om han inte, han väl inte bott i Vårby för sig, men var han har befunnit sig under den senare tiden. Ja, där baseras det ju på liksom andra polisers iakttagelser och liksom underrättelsebilden kring det här. Men det som har visat sig är väl att han har haft ett fäste i Västerås främst. I de här rättegångarna som rör Vårbynätverket så dömdes ju flera personer för ett mordförsök där man planerade att mörda Michael på en adress i Västerås. Okej. Okay. Och vet du om, du pratade om de som är allierade med Michael. Har du någon aning om vilka de personerna är? Eller har du någon kännedom om vilka de personerna är? Där är det återigen liksom en underrättelsebild som vi gemensamt bygger upp inom polisen. Där man skriver uppslag kring vilka han kontrolleras tillsammans med och så vidare. Min bild är att det finns en del personer som kopplas till Västerås, möjligen en del i Södertälje och sen även en del i Stockholmsområdet. Vissa som är barndomsvänner sedan tiden i Vårby gård, där har vi också några stycken som jag bedömer fortsatt är allierade med Michael. Mm. Och när du säger Södertälje, vad är det för personer i Södertälje som du har förstått är allierad med eller som du vet om eller hört? Jag har inte lika bra koll på de personerna ska sägas, men jag vet att han, Michael, nyligen har figurerat i en utredning som rör personer inom toppskiktet av Södertälje-nätverket och personer från Västerås. Abraham Aho har väl nämnts i de sammanhang. Mm. Och Abraham Aho, är det han har ju dömts, men han dömdes väl i stora Södertälje-nätverks rättegången. Har du någon kännedom om det? Nej, jag har inga detaljkunskaper där. Nej. Men det är ungefär det du nämnde. Att de dömdes väl flera stycken där. Bland annat Michael också. Mm. Sen undrar jag, i Västerås, vet du om han har några kontakter där med någon annan person som har motsvarande ställning till honom? Eller har han personer som är under honom eller över honom? Eller har du någon kunskap om det? Nej, det skulle jag inte säga att jag har. Det som har varit kring Michael det är att han, vi har väl upplevt att han har allierade på lite olika platser, om man säger så. På ett sätt som kanske inte andra har. Många andra, om man benämner det som kriminella nätverk,
har ju en väldigt stark lokal förankring, medan Michael har rört sig över rätt så stora ytor med olika konstellationer. Vilket har lett till att vi liksom mer eller mindre har byggt upp en underrättelsebild av ett nätverk som kretsar kring Michael. Så på det sättet har han uppfattats ha en relativt liksom ledande position själv. Och har ni gett det nätverket något namn, eller vad kallar ni det? Hur benämner ni det på något sätt? Ja, det är inte jag personligen, men det har benämnts som nätverk May eller Mai för Michael. Då. Mm. Och jag har en sista fråga till dig. Namo Talani, är det något namn du känner igen? Det är ett namn jag har hört, och jag vet att han figurerar i den utredningen som vi pratade om nyss med Södertälje och Västerås. Mer än så har jag inte känner dem. Då ska vi se om jag har några mer frågor till dig. Jag tror att jag är klar, men ska se. Nej, det var de frågor jag hade för min del. Tack. Mm. Jag ser om någon har försvararna, och då antar jag att Jukanas försvarare, advokaten Jobbarsson Barstedt, som vi ska få med. Där har vi med på bild också, har en fråga. Varsågod. Tack, herr ordförande. Är ni klart, advokaten Jobbarstedt? Hej. Jag tänkte börja med den här rättegången i Södertälje. Du sa att han har figurerat med en person som heter Abraham Aho i den utredningen. Ja. Är du helt säker på den uppgiften? Ja, det är baserat på att jag har skummat lite ur domen där. Mm. Men det är inget mer än så som jag har kring det. Vet du om de har blivit åtalade gemensamt i samförstånd? Eller om de har blivit åtalade i andra olika delar? Det vet jag inte. Okej, så din uppgift är att det finns en dom där båda namnen har figurerat? Ja. Okej. Och den här gruppen Mai, är det någonting som polisen har själv benämnt? Ja, det är min uppfattning, ja. Okej. Och Mike Jokana, han har ju varit frihetsberövad under en rätt så lång tid, från 2017 till 2019. Ja. Och han har blivit släppt maj 2019. Ja, så kan det säga. Du har skrivit så i ditt PM. Ja. Och då är min fråga, sedan maj 2019, har du sett Michael Jokana på något sätt? Har du pratat med honom? Har du stoppat honom? Nej, det inledde jag med att jag som sagt inte minnar att jag träffat honom överhuvudtaget. Så alla uppgifter som egentligen du berättar om Michael är egentligen från andra polisers egna iakttagelser? Ja, det är den samlade underrättelsebilden som den påverkar mitt arbete dagligen, så jag håller mig uppdaterad kring vad som händer kring honom. Tack, då inga fler frågor. Ja. Inga ytterligare frågor från någon, inte åklagaren heller. Då är förhöret slut.